Du vet Var att fan kom du ifrån, Viktor? Viktor, att du bokstavligen gjorde... Jag blev bokstavligen tyst ett litet tag för jag blev så jävla förbannad i typ ett par sekunder. Jag blev legit så jävla förbannad i ett par sekunder. Oh my god. För jag trodde inte du skulle säga det. Jag trodde du skulle Vi säga har något massor annat. med färg. Jag kan inte röra mig. What the fuck? Fitta. Okej, okej, bitch. Okej. Jag ska gå fullt in på dig nu. Ja, så du ska... Jag kommer inte på någonting. Har du modifierat så att du har röda ränder på dig nu? Ja. Green bitch. That's a low blow, man. Gör din rage shot så vinner jag. Vad fan var det? Vad håller ni på med? Jag håller på och leker med Pontus. Jag menar inte er. Jag menar Henke och den andra snubben. Vad fan gör ni? Jag vet inte, jag koncentrerar mig. Fan säger du väl? Du står ju bara där. Käften! Det där var taktik, bitch. Kolla, det där är taktik. Vad gör ni? Tänker du bara vänta ut hans ass? Men jag lockar ju den jävlen. Ja, men vad fan spammar du för? Det var inte mening. What the fuck var det där för? När jag trycker snabbt så här ändå sånt. Så Raidshot, kom igen. Raidshot, jag vet att du är noob, så. VA?! Jag blockade! Och vänta, nej, jag teabagade. Idiot! Idiot! Vad bokstavligen höll ni på med? Jag vann! Det där var bullshit, du fick in på en block. Sa du att du vann? Ja. Jag sparar hela klippet nu om du vill. Oh boy, jag har skitsam att ladda upp. Okej, och då ska jag ladda upp den riktiga matchen då, eller? Oh boy, jag har skit att ladda upp här, alltså. Du kommer förstå varför jag satt och bara liksom, vad fan sysslar du med? Du kommer förstå. Alltså, när du hör när jag säger så här, det där var taktik, då kommer du fatta den videon sen. Ja, för liksom... Oh my god, vad är det som har hänt? Du kommer förlora också. Du förlorar precis.